Idag är det mer än 160 000 barn och unga som ser, hör och känner till våld i hemmet. I över 40 års tid har det varit känt att barn som upplever våld i hemmet tar allvarlig skada. Att regelbundet tvingas bevittna våld mellan närstående är ett direkt hot mot ens trygghet, hälsa och överlevnad. Det medför allvarlig risk för livslånga negativa följder. Risken att drabbas av ätstörningar, depression, PTSD, missbruk, hjärt- och kärlsjukdomar samt självmord ökar. En uppväxt präglad av våld är därför ett folkhälsoproblem, både på kort och lång sikt. Sedan den 1 juli är det olagligt att utsätta ett barn för att se och höra våld mellan närstående. Den nya lagen heter barnfridslagen. Men vad innebär den för dig som lever med våld i hemmet? Se barnen förklarar den nya lagen i 3 steg. Målsägande status. I och med barnfridslagen är du som ser eller hör våld mellan närstående målsägande i ett helt eget mål. Gärningspersonen gör sig därför inte bara skyldig i det så kallade grundmålet, det vill säga våldsbrottet, utan också för barnfridsbrott. Dessa 2 rättsprocesser kommer att behöva behandlas under samma rättegång. Och barnfridsbrottet är beroende av att också inleds en utredning och väcks åtal i grundmålet. Barnfridsbrottet kan variera från ringa till grovt och straffpåföljden mellan böter och fängelse max 4 år. Det brott som det blir olagligt att utsätta ett barn för att bevittna är mord, dråp, misshandel, olaga frihetsberövande, olaga tvång, olaga hot, hemfridsbrott, ofredande, grov kvinnofridskränkning, olaga förföljelse, våldtäkt, sexuellt övergrepp, sexuellt ofredande, våldtäkt mot barn, sexuellt utnyttjande av barn, sexuella övergrepp mot barn, skadegörelse och straffbara försök till samtliga av dessa brott. För att det ska vara frågan om ett barnfridsbrott måste du ha en närstående relation till båda parter i det så kallade grundmålet. Men dessa personer behöver inte ha en nära relation till varandra. Det kan exempelvis vara en farfar och en mamma, en före detta partner till den ena föräldern och den andra föräldern, eller en pappa och en mamma. Rätt till skadestånd. Före barnfridslagen hade barn som bevittnat våld mellan närstående rätt till brottsskadeersättning från Brottsoffermyndigheten. Den nya lagen gör att du istället har rätt till skadestånd som då betalas ut av den dömda gärningspersonen. Starkare stöd. Barnfridslagen ger dig också rätt till något som heter särskild företrädare. Den särskilda företrädaren ska företräda dig i rättsprocessen, förse dig med information om vad som händer och hjälpa dig till förhör. Det är också den särskilda företrädaren som ska se till att du får ditt skadestånd utbetalt. Vill du veta mer om dina rättigheter och om våld i hemmet? Gå in på www.sebarnen.org.